Kristianstad på ännu ett av alla kaféer som finns här. Här ska vi in och hämta en tårta på Fantasi. God morgon, god morgon. Jag heter Joe och kom från Heiko. Jag ska hämta en tårta. Är den god? Den är väldigt god. Den ska vi ha med till en tandläkarklinik. Okej, vad kul. Äter de tårta tror du? Ja, men de berättar inte det bara. Men gör inte det? Nej. Jättegott. Ha en god dag nu. Jag tänkte samma. Hej då. Vad är man framme? Hej! God morgon! God morgon. Joe heter jag från Heiko. Ja, Linda. Tada! Då är man tandläkare. Känns det gott, Martin? Ja, det känns bra. Hur kom du till det beslutet? Ja, jag ska nog färga tänderna lite. Ja, det har man har gjort det innan. Så känner jag dem sedan tidigare, så då blir det ganska... Du har färgat innan? Ja. Ja. Men, går du upp mot den vitare skalan nu då? Ja, det blir bättre. Martin, jag ska bara titta snabbt på hur det ser ut. Ja. Var du är någonstans. Vi har färgskalan här. Och så får vi leka 3 gånger. Ja. Jag fick en fråga från ett av konditorierna om man tandläkaren... Är det lördagsgodis som gäller? Mm. Eller fuskar man på veckan? Nej, inget alls. Jag dricker inte kaffe, inte te, inte vin. Ingen som är svärt händerna. Nu kommer det bli lite action. Han ser ut som en gamer. Det är lite jag får upplevelsen lite. Det är lite Star Trek-känsla här. Maskiner, hög teknologi. Nu kommer det kännas lite varmt. 50 minuter. Nu ställer vi in för nästa patient. Det är viktigt. Efter varje moment måste vi alltid göra rent. Det är ordning och reda. Nu kommer vi att sprita alla. Inte oss själva, utan verktygen. Så nu kör vi på. Vassel, välkommen. Joe heter jag. Välkommen. Hej, Vassel. Kan du sätta dig här? Vassel, vi har fått bettskenan idag. Och vi gör nu det att vi slipar ner mittenpartiet och på ena sidan för att få en jämn. För när Basel ligger så känner han att den glappar lite. Så det är det momentet vi har nu. Så det lilla gjorde att det blir så... Ja, nu är det bara kontakt på detta här. Nu är vi i hamn. Nej, men bra. Jag ser det där att det är kontakt på... Nej, men det är jättebra. Basel, du får använda den en vecka. Och så kan vi sätta en kontrolltid. Jag vill kontrollera det igen. Man får ge det lite tid. Ju mer du använder desto bättre kommer det kännas. Så. En bild på resultatet här. Ta bara den där setan. Så lever vi. Ja, det blir bra så. Central. Ja. Jättetack Martin, jag fick vara med. Tack så du har, Joe. Det var en ära. Ja. Och nu ser du det tandbleket som var där. Den, ja, praktikanten. Ja, efterlämna med ett märke i Kristianstad.